varmt välkomna till Tershines YouTube-kanal. Idag ska jag, Max, testa nya Purify S Plus. Jag vet ingenting om den här produkten, så det ska bli jävligt kul att testa den utan att ha någon vetskap egentligen vad den gör. Jag har förstått att det ska bli avrinning av den. Så vi ska se, vi ska testa på min M3, så kör vi igång. Jag har, som ni såg innan det här, lagt på lite Relieve och Extract på bilen. Men det behöver man inte visa, för det kan ni vid det här laget. Så vi kör på! Då har vi gjort redo hinken. Och vi kör väl på en gång. Lika bra att testa det här och se hur det funkar. Det är alltid bra med Tobbes produkter, så det här ska väl inte göra en besviken. Se avrinningen direkt, alltså. Det är inte som vanliga Purify S:en. Det här blir nice. Så nu har jag kört typ halva bilen. Och det här är ju världsklass, alltså. Det här blir riktigt nice. Det rinner av sjukt bra. Väldigt lätt produkt att använda, kan jag säga redan på en gång. Riktigt jävla bra jobbat, alltså. Där, då har vi tvättat av bilen med nya Purify S Plus. Jag är otroligt nöjd med produkten. Väldigt bra produkt. Lätt att använda, framförallt. Jag tror jag kommer använda den här produkten väldigt mycket ifall man har lite bråttom och inte riktigt hinner lägga refract på bilen. Utan man vill bara in i tvätthallen, schamponera, men ändå få den här avrinningen som Purify S Plus ger. Jag är extremt nöjd och tack för att ni tittade.